Heter det? Fem elefanter hoppade i sängen. En ramlade och slog sin lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: hoppade i sängen, det är inte bra. Fyra elefanter hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: hoppade i sängen, det är inte bra. Tre elefanter hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: hoppade i sängen, det är inte bra. Två elefanter hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: hoppade i sängen, det är inte bra. En elefant han hoppade i sängen. Han ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: hoppade i sängen, det är inte bra. Hej grabbar, vi hoppar i soffan. Ja!